Softies FFS. Hej hej och välkomna till World of Warcraft! Warlords of Draenor! Precis, för den folk frågar efter. Japp, yep, det är expansionen faktiskt. Ja, precis. Jag tyckte inte att det var så väsentligt eftersom... Innan du sticker för långt, det är här questerna. Ja, jag ser. Ja. Eftersom det ändå inte märks för att köra level 90. Nej, det gör det faktiskt inte. Så därför har jag inte liksom brytt mig, för det kan ju vara vilket WoW som helst. Japp, yep. Men det är alltså Warlords of Draenor som den här expansionen heter. Det är precis vad det är då. Förkortas WOD. Jaha, ja. Tänkte, ja, det är väl WOW i alla fall, tänkte jag. Det är vi ändå inne på förkortningar liksom. Ja, som... Hela World of Warcraft har byggt på. Har en förkortning som är... Nu ska vi se. FTW. Ja, VOTY. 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 Valley of the Yetis! Valley of the Yetis! Fast det är ett helt annat spel, eller hur? Ja, men den förkortar. Jo, vi ska questa lite i det här avsnittet. Men jag drog upp ett avsnitt på min kanal igår, ifall ni har missat det. Mm. Där vi gjorde en dungeon, jag, du och Freaky Freddy var med. Jajamän. Mm. Och du, kommer du ihåg vad den heter? Nej, jag har inte en aning. Nej. Wailing Caverns heter den dungeonen i alla fall. Det var rätt många bossar och... trevlig instans överlag, så den får ni gärna kika in på. Ja, men skjuter du på samma som mig? Ja, men du får ju... Alla får looten. Oj. Ja. Hur många har du? 7. Ja, jag har 3. Ja. Men då får du döda fler. Så att alla får inte alls looten? Jo! Men då skulle jag också ha 7. Nej, men jag dödade några innan. Innan? Jag dödade några längre bort. Ja, men varför fick jag inte det då? För det var för långt bort för att du skulle kunna ha lootat den. Nej! Jo. Snacka skit. Ja. Nej, det är sant faktiskt. Jag dödade den längre bort när jag sa så här, här är questen, by the way. Jo, så att där var det ett avsnitt inne på min kanal. Så jag får gärna kika in på. Det, vi vill ha mer tittare och mer tummar upp på avsnitten. Så passa på att tumma upp också. Ja, det blir så mycket roligare att läsa kommentarerna då. Om det är mycket kommentarer och mycket visningar. Ja, och jag det blir mycket roligare att lägga upp det. Jag har ju typ 600-700 visningar på mina WoW. Ja, det är, jag får mindre och mindre för varje gång. Men jag hoppas att det vänder någon gång. Ja, jag har så sjukt få views. Men jag lägger upp dem ändå för att det är så roligt att spela. Och det är jävligt roligt att spela in det. Och det är roligt att spela med dig och Freaky Freddy. Ja. Ja, för vi kör ju inte så många serier annars. Nej. Så att... Det gör ju inte. Vi kör ju bara typ... Ja. Nej, men ändå, det är jävligt roligt spel. Ja, det är det. Det är... Vad heter ett gemytligt spel. Ja, det är... Vad ska jag säga? Det är... Åh, nu... Har du tappat ordet? Ja, det hette någonting. Ja, vad kan det påminnas om? Man kan göra mycket olika saker. Det är allt... det är ett multi... Ja, precis. Ja. Det är det. Ja. Nej, jag vet inte vad jag ska säga, men det, man kan ju... Multifunktionellt spel! Nej, jag har den ju för fan, så vad dum jag. Ja, det har du. Jag undrar hur du skulle få den. Ja, det undrar du. Vi tar nästa quest då. Ja. Tar jag min fina drake som jag köpt för massa pengar. Ja, oh, Golden Dragon, vad heter den? Den heter Heart of någonting, va? Den heter... Vad fan är musen där? Heart of the Aspects, tror jag. Heart of the Aspects, ja. Just det. För jag har också den, nämligen. Alltså, har du just den här? Ja, jag har köpt den också. Aha, okej. Okay. Köpte den när den kom ut. Det var 2 expansioner sen, tror jag. Vad hette den? Expansionen, nej, alltså. Oh, gusche. Jag tror att det var i Cataclysm den kom ut. Eller så var det i Mist of Pandaria, jag kommer inte ihåg. Nej, ja. Mist of Pandaria kanske det var. Ja, för den känner jag igen. Ja. Det är namnet alltså. Ja, det var nog det. Du ska inte döda de här. Nej. Ja, det förtjänar jag redan skjut till. Ja, du ska suta de här. Hur gör man det? Ja, vad dum jag är. Ja, just det. Okej. Okay. Nå, men nu ska vi inte överdriva. Nej, okej. Okay. Just det, då går jag fram till dem och klickar. Jajamän. Ja, men måste det vara de här gula då? Ja, vi kan klicka på, vi får olika... Kan vi ta samma? Nej. Du, det är ju massor här. Typ alla är ju röda. Ja, du måste gå fram till dem och klicka på dem. Ja, men alla är ju röda. Jag letar efter någon som har gul. Jaha. Nej, då får du döda de som är röda då. Ja, men då gör vi det då. Jag hjälper till. Och ändå XP så. Ja, jag har gjort.
Så måste du gå fram till dem, för annars blir du out of range. Jo, men det fattar jag ju. Mm, det fattar du. Nu slog jag honom med min pinne. Nej. Jo, när jag klickar på knappen, då klippte han till honom med staven. Jaha, du högerklickar nog på han kanske då? Nej. Nej, nej, ja, det gjorde han här också. Gjorde han det? Ja, han klippte till honom. Ja, jag vet inte. Fast han gjorde inte ont. Nej, nej, precis. Han vart ju inte arg. Nej. Nej. Men det såg ändå konstigt ut att han gör så när han ska soda den. Ja, det är mycket märkt faktiskt. Det gör då, sådär nu. Ding! Jaha? Jajamän. Men nu fick jag ju inte göra sådär som jag skulle göra. Vad skulle du göra? Jag skulle göra en loop. Det skulle du göra. Ja, ja, det skulle du göra, ja. Ja. Åh. Vänta. Nu ska vi se, vart fasen, där var han. Vart är jag? Eller vart är du? Där är du. Jag är i skogen. Där är jag. Vart är du någonstans? Här. Där. Jag gör något sist där. Ja, vänta. Dingar du eller? Ding! Woo! Sådär. Oh yeah! Ja! Det är så vi rullar. Nu ja, är jag vi klar. Klara. Jamen, jamen. Då tar jag den där igen då. Ska vi ta och lämna in dem eller? Det tycker jag. Det tycker du ja. Ja, och sen drar vi, försöker vi hitta, eller hitta. Vi ska gå så du får den där andra flightpattern. Flightpattern. Pattern, ja. Precis. Det är inga 20 från ett avsnitt sen och jag kan ju faktiskt åka och traina. Det var ju förra va? Det var ju förra eller förra. Ja. Vi spelade ju faktiskt in ett avsnitt med Freaky Freddy också, så om ni inte har sett det så finns den på Watch Out for Noobs kanalen. Ja, du menar att han spelade in det? Ja, precis. Ja. Ja, ja, precis. Han spelade in när vi var med. Ja, för han var med i ditt avsnitt också nämligen. Ja, det var han faktiskt. Ja. Ja, det var han faktiskt. Det var han faktiskt. Ja. Vad är det här då? Ring? Ring? Var det något bra eller? Nej, men jag har ingen ring vad jag vet, men ändå så står det att jag får minus i stammen då. Okej. Okay. Men för jag tror inte jag har någon ring. Jag kan kolla ifall du har... Inspekt. Du har en ring ju. Men du kan ha två rings så att ta den ifall du vill ha den. Men jag vet inte hur jag klickar på den. Alltså jag ser inte att jag markerar någon av dem. Nej men klicka på den bara så... När jag klickar på den händer ingenting. Det var inte en quest som du fick då. Ja det kanske var. Ja. Jaha. Jag trodde att jag lämnade in den. Ja, det gjorde du, men du fick en också. Ja, samtidigt. Ja, och här har du en som du ska lämna in. Ja, det ska jag göra. Ska döda en massa björnar. Ja, det har jag inga problem med. Nej, jag dingade 20 som sagt, så att jag ska egentligen hämta min mount. Jag ska egentligen träna så jag får rida mina mounts. Ja. Men det gör vi off-cam. Sen sa jag också i något avsnitt ago, jag undrar om det var i Freaky Freddys avsnitt där, att jag skulle levela upp en pall, eller en tank. Det sa nog du inte om cam, tror jag. Jag tror att jag sa det om cam för att vi stod och väntade på dungeonen där. Aha, det kanske du gjorde. Ja, och det ska jag göra. Men vi har hittat lite tanks som har tankat oss i dungeons och sånt, så vi har sluppit att levela upp än så länge. Men det kommer. Vi ska ha björnhjärnor. Det ska vi ha, ja. Ja. Black bear brains, eller? Ja. Jättegärna. Om man nu är intresserad av färgen. Ja, förr i tiden är jag ändå inne på att snacka om vad som hände förr i tiden i detta spelet och så. Mm. Så fick inte båda två samma sak från gubben. Du, Jota! Ja, men du dödade ju den. Ja, fast alltså när det är quest, när det är sådana här quest items, ja, så droppar det alltså två varje, eller tre, eller fyra, eller fem, beroende på hur många vi är i samma grupp. Mm-hmm. Ja, det var precis det jag tänkte säga. Förr i tiden så gjorde det inte det. Okay. Då droppar de bara. Och det var inte säkert att de droppade heller. Det var liksom, quest items. Ja, precis. Det aha. Fanns. Och så om man var fem i en grupp då och skulle döda såna här björnar. Då var det bara stycken björnar. Då var det några stycken. För eftersom alla fick inte på varje björn. Så nej. Att, om jag gick fram till björn och tog den, då fick inte du den. Då var det bara jag som fick den. Ja, exakt. Men nu har de ju gjort det lite, lite lättare. Vilket är både positivt och negativt. Naturligtvis är det ju mest positivt för att fler folk kan spela tillsammans och så. Ja, din varg dödade en fågel. Ja, jag attackerade fågeln och så dödade han. Jaha. Det är det som är bra, jag kan skicka min varg på saker så här. Skulle min varg döda en fågel eller någonting whatsoever utan att jag attackerar den, då får jag ingen loot utav det. Nej. Utan jag måste vara aktivt med och hjälpa till och slå eller skjuta på den. Okej. Okay.
För jag kan ju skicka iväg min med. Ja, men skulle den döda den åt dig utan att du är där och slår så får du ingen loot. Det är, bara att, det är bara för att man inte ska kunna sätta han på aggressiv så att han går och attackerar allting som kommer nära det liksom. Ja, precis. Och sen får, men då får du ju bara gå i låglevlade zoner. Ja. Eller alltså lägre än vad du är. Ja. Och då får du väl ändå inte så bra grejer. Nej, sen när har du lite med... Fast du kan ju sälja det i och för sig. I det här spelet så finns det ju en del bottar också. Bottar? Ja. Robottar. Ett tredjehandsprogram. Som spelar åt den? Ja. Åh, vad kul. Nej. Ja, vad gör du då? Nej, jag gör ingenting. Men datorn spelar åt mig här. Ja, precis. Och det är inte så att den... Är det för att tjäna guld? Det är för att tjäna guld, ja. Ja. Men ändå, alltså... Nej. Vilket gör det väldigt svårt i vissa områden att få tag på quest items och sånt eftersom de går och dödar allting för en. Men det, alltså, den funkar, den springer runt och AI funkar alltihopa liksom. Ja, ja, allting funkar. Jaha. Så du kan inte se om det är en bot? Du ser rörelsemönstret på en bot liksom. Han springer jättekonstigt. Han springer verkligen så här zigzag fram och tillbaks. Aha. Ja. Typ verkligen zigzag fram och tillbaks. Ja, så där. Ja, och sen kan man prata med han och så svarar han inte, så är det oftast någon, alltså det kan ju också vara någon som inte vill prata med dig, men när man misstänker att det är en bot, så om man faktiskt pratar med snubben och han inte svarar, då kan man ta det som en säkert. Kan man reporta folk för att vara bottar? Det kan man göra. Jaha, man kan göra det, ja. Så det är en så stor grej ändå. Oh ja, du kan reporta dem för det och sen... ibland så får de 3 dagars ban och ibland så blir kontot helt avstängt. 3 dagar, det är ju, det borde vara permaban. Nej, men det är alltså, som oftast är det permaban och då stängs kontot av. Då allting som du gjort under, säg att någon börjar botta efter 8 år i spelet, och allt som du har gjort under 8 år, då, det kontot försvinner. Mm, precis, och alla gubbar och allting är borta. Allt är borta. Achievements, allting. Ja. Du kan inte få tillbaka det på något sätt liksom. Tycker jag inte man ska, eller? Nej, jag tycker det är bra. Ja, man får skölja sig själv. Ja, herregud, gör man ett val att botta, så gör man ju, då gör man ju ett aktivt val liksom. Ska man fuska, då får man göra single player på sådana spel. Mm. Och det finns ju liksom inte direkt några single players i det här. Du, ska du loota dem här eller? Men jag har loota alla utom den där, för jag skulle ta en blomma först. Ja, okej. Okay. Alltså, du börjar samla blommor nu? Nej, men nu får jag ju sälja dem, så nu får jag ju någonting för det. Ja, det är sant. Du får faktiskt sälja dem på... För nu, jag har ju bara gått och... På vad då? På Auction House. Jaha, för jag sålde alla till den där björnen förut. Nej! Nej. Gjorde du det? Ja. Ja, du hade fått så sjukt. Du hade ju fått guld från de där blommorna ifall du hade sålt dem på Auction House. Och du sa ju att jag kunde sälja dem, och då gjorde jag det. Ja, men inte till han! Men det sa du ingenting om. Nej, det sa jag faktiskt. Du sa bara sälja. Ja, det sa jag. Jag menade saker som du inte... Och sen ja. Vet jag inte vad Auction House är heller. Nej, jag tänkte jag skulle lära dig lite om det. För då kan man... Jag sålde typ 20-30 blommor. Ja. Oh. Så att... vi kan se om du kan köpa tillbaka dem. När vi lämnar in den här questen. Ja. Ja, men det kan du göra. Så kan du ge mig dem, så kan jag sälja dem. ja, men det är alltså... Det är mycket pengar i det där med blommor. Jaha. Det var ju en period i det här spelet när jag inte var så intresserad av att spela det. Jag var mer intresserad av hur Auction House var uppbyggt. Och hur man kunde sälja och köpa saker in-game på Auction House då, för att tjäna så mycket guld som möjligt. Mm. Så jag loggade ju bara in och köpte och sålde. Stod vid Auction House och köpte och sålde saker där. Okej. Okay. Vilket kan låta konstigt, men det var under en längre, några månader som jag faktiskt inte spelade spelet alls, utan jag bara använde den grejen. Det var det du tänkte säga förut, att det finns så mycket saker i det här spelet som man kan göra. Mm, precis. Och det är en sån detalj. Det är så här, har ju med, lite mer med ekonomi att göra. Och detsamma, det är ju lite som en stad funkar, eller som en värld funkar. Så funkar en server. Är det mycket av någonting på servern, så är det värt mindre liksom. Ja. Säljer det inte lika bra på Auction House. Nej, jag kunde nog inte köpa tillbaka det. Jag sålde så jävla mycket grejer förut. Aha, så om du klickar på buyback där nere så finns det inte. Nej. Ja, inte, nej. Det är bara allt annat skit. Jag hade ju liksom alla väskorna var fulla med skräp som jag sålde. Det var de, ja. Jag tömde inventoriet. Det gjorde du. Ja. Så att... Hur lång tid har det gått, vet du det? Ja, det har gått ungefär exakt 15 minuter. Ska vi röra oss bort emot flightpathen? Det tycker jag vi kan. Så kanske vi hinner dit.
Absolut. Om vi tar våra mounts och så drar vi ner på stigen. Precis. Där. Ja, detta hållet här. Ja. Ja, för det lär ju gå fortare här om vi inte blir på, så vi inte blir påhoppade. Ja. Just det, du, kan jag dra upp min... Nej, vänta. Ursäkta. Stanna. Stanna, gubbe. Så. Jag står still. Nej, jag sa till min egen. Ja. Din succubus. Mm. Succubus. Vart är hon? Där. You're in trouble now. You're in trouble now. Succubus heter hon, är det inte det? Jo, succubus. Bronlisa. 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 He's a nice. Jag vill höra när hon piskar. Det låter jätteroligt. Ja. Mm. Du har ju en spell där du faktiskt kan aktivt piska med den här spellen. Jaha, okej. Okay. Mm. På hennes spellbar där. Eller på... Har hon en egen spellbar? Mm. Du ser dem nere vid din hotbar. Så, ja. Ovanför den. Lash of Pain, ja. Jajamän. Coolt. Så när du... Nu är det säkert någon sån här guldig sak som cirkulerar runt den. Ja. Så den är aktiv hela tiden. Du kan stänga av sådana saker också ifall du inte vill att hon ska göra vissa saker. Mm-hmm. Men det är bara att köra liksom. Ja, det får hon göra om hon vill. Ja, vill hon lash of pain så ska hon få lash of pain liksom. Ja, det tycker jag. Ja, absolut. Långt där. Nej, det är ju jättenära. Tar vi ner till höger här nu? Ja, så kommer vi komma... Nej, här är quest för övrigt då. Men här? Ja. Ska vi ta dem? Ja, men vi kan gå tillbaka och ta. Eller ska vi... Alltså, vi kan ta dem och sen fortsätter vi bara. Ja, det, herregud, det kan vi göra. Herregud, man ska ta så många man kan. Oh ja. Om vi fortsätter på vägen åt detta hållet så kommer vi till det... gud, vad heter den zonen? Stranglethorn Vale. Okej. Okay. Jag tror att den är lite för höglevlad för oss nu. Ja, den 25-35 möjligtvis. Ja, den är 25-35. Vi skulle kunna gå dit faktiskt. Där var jag och försökte levla. Det gick inget bra. Nej, men nu Okej, nu är jag 23, då är jag 19. Ja, mitt nu kan pet du det. Dog på varenda gubbe jag mötte. Alltså, tanken, han kunde inte tanka åt mig, han dö. Men jag tror att du kommer få en healing spell sen så du kan heala han. Jag är lite osäker där, men jag tror det. Jag har en healing spell så jag kan heala mig själv i alla fall, men den är jättedålig. Ja. Jag healar 7,5% healar jag med den. Det är ju ingenting. Vi åkte förbi alla questen nu, så ni vet det. Ja, men de tar vi sen. I Stranglethorn Vale där var det ju en zon förr i tiden som var en riktig sån här... Den var känd för att vara en PvP-zon. Okej. Okay. Där alla höglevlade kom in och dödade alla låglevlade. Men låglevlade gick in där i alla fall? Ja, så vi var ju tvungna. Det är ju en quest-zon liksom. Det var bara att de tyckte att det var ett bra område att döda folk på. För att i... Sånt ska jag bli när jag är höglevlad. Ja, för förr i tiden... vänta, tjänar man någonting på att döda folk? Nej, det gör du inte. Absolut noll. Du får honor points, får du. Ja, men då får man någonting. Ja, om de är inom en viss level range, ja. Ja, alltså om jag är 100 och dödar den som är 3, så... Nej, det är okej. Vad händer nu då? Va? Jaha, gubben stannar bara. Nu hörde jag att någon piskar i alla fall. Ja. Mm. Jo, för att anledningen till att det var så mycket högre levlade förr i tiden, det var för att här en till. På level 60 där så fanns det en raid i den zonen. Okej. Okay. För level 60 gubbar då. Ja. Och då hängde ju de där och tyckte att det var roligt att åka runt och aha. Mörda folk. Shit, vad mycket quests det var här. Ja, jag märker det. Nice. Det tror jag nästan vi tar i nästa avsnitt faktiskt. Det tror jag vi kan fortsätta questa lite här och så kanske... Det skulle vi kunna göra, för nu har vi ju tagit hur många som helst, en till här borta jag ska ta. Ja. Men vi borde nästan hinna med en quest, va? Om du hade gått 15 minuter nyss. Ja, det var... Det var 5 minuter sedan. Ja. Jag vet, klockan var 23:33 när jag frågade. Ja. Ja, men en borde vi hinna med. Ja, vi kör. Det är ju massa quest här. Mm. Ser alla de här husen likadana ut på insidan? Jag tror nog att de ser ganska lika ut. Ja, ja, för alltså, nu, jag, av ren automatik, så när jag gick in i det här huset svängde jag direkt till vänster, för där har jag pratat med gubbe förut. Ja, men de... Fast det var inte i det här huset, men det ser prickligarant ut. Ja, det gjorde jag med! Jag bara förväntade mig. Bara för att du sa det så gjorde jag det. Ja, jag bara förväntade mig att den skulle stå där fortfarande, men det är inte samma. Det är det där Elvin, vad heter det? Elvin... Ja, den staden tänker du på, eller? Ja, vad heter det? Elwynn Forest.
Ja, Elvin Forest. Ska vi, vilken tar vi först då? Shire var vi. Dusky Crab Cakes har jag längst upp i alla fall. Det har du, ja. Om du kollar, om du trycker på M. Kartan? Ja, då vilken ser är du närmast, då tar vi tvåan då. Ettan är väl närmast? Ja, det är tvåan för mig. Nej, då har du missat en quest där uppe. Seasoned Wolf Cabos. Ja, följ med Pete. Jag har 7. Ja, jag har fler. Följ med Pete. Som jag ser. Som du ser, ja. Här måste du se. Här har du väl någon quest också. Kolla på minimetan. Det har jag. Ja. Tror jag. Men det måste du ha, för jag fick, här borta någonstans, jag fick 3 stycken här. Ja, det är grönt namn på gubbarna, men de har inga utropstecken på sig. För den är här borta någonstans. Typ men, in i huset här. Om jag delar dem med dig då? Här har jag en. Share quest. Nu har jag... Ja, nu fick du den. Okej. Okay. Du tog den innan jag hann och kära den. Ja, men han var inne i huset. Om vi trycker upp kartan nu. Ja. Då är den ettan närmare säkert. Ja, det står ingen siffra, det är bara frågetecken. Ja, okej, okay, men då sticker vi dit. Ja, vart fasen blev du av? Nej, jag körde över skogen här. Ja, men du ska väl inte däråt? Den är ju här. Jag genade. Åt fel håll? Ja, jag kommer efter det. Nej, jag genade åt rätt håll, men... Nej, jag... det... Men jag ser den ju, alltså, vad fasen? Jag är bakom dig. Ja, men jag ser inte vart jag ska. Det är väl inte den här, gubben? Jo, nej, det är förbi här bara. Fastnar i en liten stolpe. Jaha, har du inte lämnat in alla quests här? Va? Det var ju en quest du kunde lämna in här någonstans. Ja, det frågetecken här. Ja, då är det en quest du kan lämna in här. Nej. You still hunting wolves, in i gubben som är här inne. Ja, där. Om jag såg inte jag. Ja, det, ja, det var han som var frågetecken, inte den där ute. Nej, det så var det. Okej, vad har vi här? Stammarna, och det var en wand... Som jag inte vill ha. Nej, men det där är väl bara en quest som du får nu. Mm. Men det var inga bra roliga saker. Nej. Nu fick du en ny quest. Nu står det ett och inte ett frågetecken där också. Bra. Oj, det var fel. Då går vi. Och då heter den Season Wolf Cabops. Cabops. Vänta. Season Wolf Cabops. Nej, det heter den inte. Inte den som jag läggs upp. Men... Nej, men om du trycker på M och kollar kartan. Så är... Femman närmast. Ja, nu är den närmast, för nu har vi ju rört oss. Vorgen in the woods. Jajamensan. Då tar vi den. Ja, det tycker jag. Ja, jag börjar komma i fattig i HP, men du är fortfarande högre än mig. Mm. Men du börjar känna att du har lite mer koll på spelet nu än vad vi hade för några avsnitt sedan. Ja, det har jag. Jag känner att du har det, för att det är inte lika hopplöst att prata med dig längre. Vänta bara tills det kommer någonting nytt man kan göra. Oh. Vad ska vi göra? Ja, vi ska bara döda dem, eller? Jajamän. Vi behöver inte loota dem. Nej. Jag gillar ju loota saker i detta spelet, för att rätt vad det är så hittar du... Du har ju... Det är en random faktor i det här spelet när du lootar saker. Du kan ju hitta såna saker som är epic eller rare eller men sånt. Men på de här... Ja, de här gubbarna. Ja, det kan du också göra. Epic är väl kanske inte så stor chans att du hittar det med att de är så låglevelade. Men rare gears kan du hitta på dem. Ja. Alltså blåa gears. Ja. Ja, det kan du hitta på dem. Jag tror till och med att det finns en del epicar som, eller epic-grejer som är ganska låglevelade som du kan hitta på mobs. Okej. Okay. Så att jag brukar loota det mesta. Ja. Det var inget bra med impen här. Nej, det var det faktiskt inte. Nej. Det var det faktiskt inte. Så jag tror att vi är klara med den questen snart. En kvar. Nej. Där fick du den, ja. Bra, men då, vi har väl en till precis här. Precis ovanför oss har vi en. Ja, det är exakt här jag gick och levlade när jag levlade i fatt. Precis exakt här var det. Men då gjorde du inga quest, antar jag. Nej, jag gick bara runt och dödade de här vargarna. Ja, precis. Vi ska in i det här... För jag har varit dödad i det här tältet. Aha, okay. för min... mitt bett dog när jag stod här inne. Ja. Och det var 2 stycken såna här gubbar här inne. Och då var jag level 19. Ja, du är 4 levelar mer nu, så det är lite lättare. Ja. Här ligger... Vad ska vi göra? Du ska ta den här... Slashed bundle of letters, jaha. Mm. De lös för övrigt inte.
Är de lyser lite grann, gör de? Nej. Om du håller över dem så lyser. Nej, det såg jag inte. Det gjorde du inte. Nej. Tvåan. Men kan du ge fan i mig? Det tycker du, ja. Ja. Då dödar vi han. Så. I have no target. You have no target here. You have no target here. You have no target here. Nej, det var lite svårt, men jag fick ju så här 114 XP tror jag fick för dem då. Så det är ju det bra. Ja, det gick rätt fort att levla här. Mm-mm. Så därför stannade jag här. Det är... Jaha, nu är det vargar. Ja, jag vet inte. Vi ska döda vargar. Men, jaha. Igen? Ja, vi dödade ju varulvar förut. Ja, ja, det är sant. Här är... Dire Wolves. Vi ska egentligen bara döda dem, så vi behöver inte loota dem heller. Ja, men de kan ju droppa Epic. Ja, det kan de göra faktiskt. De kan så ju droppa. Att, nej, men varför? Spring inte ifrån min lilla fuling. Det tycker du inte. Och spindeln är vejda. Ja, det var inte så bra. Nej, jag vill ju gärna loota dem ändå, för jag vill ju skinna dem sen. Ja, då måste du loota dem först. Ja, så att de inte har någonting på sig. Aha. Och... ja, precis. Så är det faktiskt. And that's how the cookie crumbles. Ja, men du ska ju loota dem. Du ska ju loota dem. Wolfskirt... Det är nog två quests vi håller på med, tror jag. Ja, det är det. Die Wolf's Lane och Wolfskirt Steak. Ja, just det. Den såg inte jag. Så loota på du. Men vad smidigt att det är två i samma. Underbart. Ja, det gillar vi. Det sånt gillar vi. Ja, och stark lite... kaffe. Ja. Och tummar upp på video gillar vi. Ja, så tumma upp video för starkare kaffe. Ja, och dubbla quests. Ja. Och glöm inte att tumma upp min video också. Nej, precis. Missar den kan du bara gå tillbaka och tumma upp den. Ja, precis. Nu fast ni kan ju titta på den också. Det tycker jag verkligen ni ska göra. Du behöver inte bara gå in och tumma upp för tummandets skull. Ni kan ju se hur episk den är. Ja, för jag tror faktiskt att Softies fick lite gears på någon av bossarna. Det kan tänkas att jag fick. Oh. Kommer du hit sen för det ligger en wolf-trä här? Ja, det kommer ligga en wolf-trä här snart. Ja, okej, då tar vi den istället. Så att... Ja, det tycker jag. Ja, vet inte om jag tycker det. Nej. Den är lite finare än min grå varg. Jag undrar om jag ska byta på det kanske. Är den ja, den är lite mer speciell kanske. Ja, lite vitare. Men det finns ju svarta också. Ja, det är tufft. Det finns i den här skogen. Det gör det faktiskt längre bort. Ja, där vi var förut finns det. Ja, för det dödade jag några igår. Inte igår, men sist jag var här. Bruna, svarta björnar med svarta björn... vad heter det? Björnränder. Björnhjärnor. Björnhjärnor? Ja, vi lutar ju det. Beer brains. Ja, black vad, beer brains. Vad ska de annars ha om inte björnhjärnor? Nej, men svarta björnhjärnor. Nu ska vi bara döda dem. Fyra kvar. Ta för går det där ihop eller måste vi döda fyra var? Nej då, de går ihop. Ja, bra. Nej då, de går ihop. Går de ihop? Nej då, de går ihop. Okej. Ja, okej. Det är så vi rullar. Så rullar that's du. That's how we roll. Där har du en speciell... Nej, det tar han inte! Han vill jag ha! Ja, nu ser jag. Nu tar jag och missar mitt pet. Den var lite speciell där, ja. Där höll han på att få en... aggro på dig. En chaos bolt på sig. Inte det. Inte göra... Nej, vad fan! Oh, han tog en skunk! Okej. Okay. För de här varulvarna dödar vargarna, om du inte visste det. Ja, men han skulle de skriva fan nu dödar de här. Men då går jag härifrån så han inte får aggro på mig. Ja, nu ska jag tajma den här. Vill du se hur det ser ut när du tajmar? Ja, vänta, det är ett namn på den här spindeln här. Varför är det där? Därför är det också en specialare. Nej, det är inget namn på den här. Jo, det stod så här Venom Web Spider. Web Spider. Ja. Men det stod där, alltså när han låg på backen. Ja, men det är för att han är död. Kan jag vara nära dig utan att han blir arg på mig? Ja då. Nu ska jag ta... Nu älskar han dig. Jag älskar mig snart. Nu kommer en bebis snart. Man kan... en varor. Ja. Man kan ju döda han för att få epic loot här. Ja, men hur troligt är det att du får det? Nej, jag kommer säkert få en grön loot eller någonting då. Ja, bara något skit. Bara något skit. Jag vill ju hellre ha en vit varg. Det är ju ingen varg som ser ut som den här. Eller ja, någon. Alla andra här gör väl det? Nej, de är inte så vita. Är de inte?
Jag såg bara att den där var större. Ja, det var den också. Den var det. Nu, fast den blev liten som fan nu när han blev älskad över mig. Men det var samma med grisen. Ja, det var det faktiskt. Kan vi inte se ifall vi hittar den varje? Kan vi jämföra dem? Det är den här. Här uppe. Är de samma eller? Ja, de är så samma. Ja. Åh. Han hjälper mig inte heller. Hazza! One shot. Assist. Nej, den var nog samma. Usch. Ja, men den vart mindre när du fick den. Ja, det var. Den var större innan. Det är sant. Ska vi gå tillbaka? Är vi klara? Nej, vi ska döda två stycken. Så då är vi tvungna att hitta mer varje. Ja. Men blir alla pets mindre? Ja, det blir de. Om du hade tagit den där hajen, hade den också blivit jätteliten? Hajen? Kommer du inte ihåg hajen? Du hittar ju en haj. Eller en val, eller vad det var. I det här spelet? Ja. När då? Det kanske var Petson. Ja, det har jag nog inte gjort i detta spelet. Säker på det? Ja. Det var inne i en stad. Jag tror att det var du. Jag är ganska säker på att det var du. En haj? Ja, en skitstor. Alltså typ 4 gånger större än min flygande mount. Nej, det var inte jag. Var det inte det? Nej, det måste vara på streamen då kanske om dagen. Nej. Jag streamar ju inte. Nej, men du kollade alltså, på det var, ja, men jag spelade. Här är det två vargar. Jag spelade. Jaha. Nej, det var inte jag. Och så jag dödade var... vi vargen. Eller valen. Eller nej, det. Ja, då var inte jag med på. För när jag levlade upp här om dagen så ja. Då hjälpte Petson mig att hitta till bättre ställen där jag fick mer XP. Jaha, okej. Okay. Så jag funderade på om det var då möjligtvis, men det känns som att det var längre sedan jag såg den. Ja, men du har ju ett minne som en galosch också. Ja, jo. Det är faktiskt sant. Ja, det är det faktiskt. Nej, det var inte med mig. Ja, det finns i alla fall. Ja, jo, det finns det. Men du kan inte träna alla pets. Nej. Det är så att valen där hade du inte... Det hade varit svårt att bära med dig valen ut på... Jag tänkte, hur blir det på land? Nej, det går inte så. Det går inte? Nej, det går inte. Du kan inte få den som pet. Nej. Sen såg vi en sån här jättefågel som var typ 3 gånger så stor som den här jag flyger på. Ja, den är det möjligt. Det är mycket möjligt att jag... Det jag skulle komma till var... Hade den också blivit lika liten som vargen då? Ja. Ja, vad tråkigt. Alla pets blir inte... Nej, det är inte sant. Alla pets blir faktiskt inte så här små. Gör de inte det? Men generellt sett så blir de mycket mindre än vad de är i när man fångar dem liksom. Aha. Så att är den så här überstor så blir den mycket mindre. Okej. Men mer om det i nästa avsnitt. Jajamän, för det har varit superlångt tror jag. Det har varit mycket längre än vad det har. Ja, det är väl kanske... Det kommer inte på min kanal nästa avsnitt utan det kommer på din eller på Freddys gissar jag på. Mm. Jag ska försöka lägga ut WoW på onsdagar för de som är intresserade. Ja, vi ska försöka hålla något sorts schema. Jag försöker hålla dem på tisdagar. Ja. Så lämna gärna en kommentar, en tumme upp. Så syns vi imorgon i Far Cry. Det gör vi. Absolutely. Vad är det för dag imorgon? Det är onsdag. Torsdag menar jag, eftersom torsdag. Det här kommer ut på onsdagar. Just det. Då ses vi i Far Cry på dig. Och så syns vi i Skyblock. Ja, just det. Så syns vi i våran Skyblock-serie hos mig. Så glöm inte att kika in den kanalen också. Står i beskrivningen. Mm. Så ses vi. Hejdå! Hejdå!